Ja, som sagt, jag är arkeolog då, men utöver det här att vara arkeolog så är en annan av mina specialiteter att hålla på med GIS, geografiska informationssystem, där jag då är faktiskt ensam på Campus Gotland att behärska det här, så jag får undervisa andra än arkeologer också. Och nu ska jag presentera några av mina egna GIS-analyser här då, som jag har gjort när jag har studerat bosättningsmönstret och kulturlandskapets utveckling på Gotland. Men då den här scenen avhandlar diverse ämnen så är jag inte så säker på att alla ni är arkeologer och att ni överhuvudtaget vet vad GIS är. Så att jag ska försöka att inleda här lite grann med att prata lite grann om GIS och hur vi använder det inom arkeologi innan jag går in på mina egna analyser. Så att jag ska försöka balansera mitt anförande här lite grann då, så att även ni som inte kan så mycket om det här ska försöka hänga med, och jag ska inte vara så teknisk. Och så vill jag också betona här att det här är då att jag ska visa hur jag har använt GIS. Det är inte på något sätt något försök att visa någon forskningsfront eller de senaste trenderna inom det här eller någonting sånt där. Då ska vi se, var är den i mitten? Nej, det var pekaren där. Var har vi? Den till höger, där har vi, ja, precis. GIS, det är alltså i grund och botten digitala kartor och ett verktyg för att lagra, presentera och analysera lägesbunden information. Google Maps, hitta.se, bilnavigatorer och såna här saker. Det är också exempel på GIS-teknologi. Idag så samlar man då inte sin data på tryckta, sin rumsliga data på tryckta kartor, utan man samlar dem i digitala databaser som är lätta att uppdatera och ändra. Det vanligaste är att man lagrar information i så kallad vektordata, som vi ser exempel på i bilden här. Där de olika geografiska objekten, alltså det som syns i kartan, byggs upp av punkter, linjer eller ytor som man sen kan ge sin egen stil eller färg åt. Och vektorformatet lämpar sig väldigt bra för just arkeologi och för överhuvudtaget sådana saker där man behöver knyta mycket egenskapsdata, alltså mycket attribut till de olika objekten. Och databaserna är oftast uppbyggda då kring olika teman eller lager som man ofta kallar dem för. Till exempel bebyggelse, vägar, fastigheter, markanvändningar eller fornlämningar som vi inom arkeologin använder. Och då kan man fritt kombinera de här olika temana till egendesignade kartor. Och det fungerar ungefär som OH-bilder som ni ser här. Och ur de här temana kan man också göra urval. Så man behöver alltså inte visa alla objekt som finns i ett tema, utan till exempel så skulle man då ur lagret byggnader här kunna söka ut alla uthus som är större än 50 kvadratmeter och ligger inom ett visst avstånd från en väg och bara visa dem. Eller att i väglagret bara visa vägar av en viss typ. Och möjligheterna i den här är ju då naturligtvis i princip obegränsade. Det enda som styr det är ju naturligtvis vad jag har för information i mina databaser. Ett annat sätt att lagra informationen på är som digitala bilder, så kallad rasterdata, där varje bildpixel då representerar ett visst geografiskt område. Detta kan variera i storlek beroende på vilken tillämpning man har och vilken skala man jobbar inom. Och raster, det är bra för såna här kontinuerliga fenomen, alltså sånt som finns överallt, till exempel höjder eller fosfatvärden som vi har i den här bilden då. Och det är också bra om man vill applicera matematik på sin information, alltså köra en formel, eller man vill jobba med matematik mellan olika lager och så vidare och göra beräkningar. Då lämpar sig det här väldigt bra för det då. Och i den här bilden, här ser vi fyndplatsen för spillingsskatten. Så här har man framställt en fosfatkarta genom att interpolera utifrån olika mätpunkter av fosfater här, så har man fått en kontinuerlig fosfatyta. Och den här visar ju då att spillingsskatten, som är världens största silverskatt, troligtvis är nedgrävd på en boplats. Den här bilden, den visar en så kallad hillshade, alltså en släpljus bild som är applicerad över en laserscanning, höjddata baserad på laserscanning. Och upplösningen i den här bilden, alltså den geografiska ytan som varje pixel täcker här, är en halv meter. Och med den höga noggrannheten så kan vi då ser man väldigt små objekt. Och i det här fallet så är det gotländska så kallade kämpgravar som avtecknar så här, för de har murar byggda av sten. Och de här är två stycken tidigare okända
sådana som ligger djupt in i skogen som man nog har hittat via sån här LIDAR-datan. Inom arkeologin så har GIS varit närmast en revolution och förändrat arbetssättet med dokumentation och analyser avsevärt under de senaste decennierna. Även om typen av information och data man registrerar i mångt och mycket är densamma. Man eftersträvar idag en helt igenom digital dokumentations- och analyshantering inom arkeologin. Och det här ökar ju naturligtvis kraven på den tekniska kompetensen hos arkeologerna. Och åtminstone grundläggande kompetens i GIS är idag en nödvändighet för professionella arkeologier inom de flesta verksamhetsfält. Men vi kan dela in det arkeologiska GIS-användandet på två analysnivåer, eller skalområden kan vi säga. Det ena stora användningsområdet inom arkeologin avser ju just dokumentation och analys av utgrävningar. Måttband, millimeterpapper och penna är idag stort sett historia inom arkeologin. Idag sker alla inmätningarna digitalt med högprecisions GPS eller totalstation som överförs till ett GIS där det sammanställs med attributdatan, alltså egenskapsdatan. Allt blir alltså snabbt tillgängligt för presentation och analys. Detta är också ett område där 3D-dokumentation har kommit på bred front under de senaste åren som ytterligare kommer att förfina de arkeologiska dokumentationerna och analyserna. Främst beror det på utvecklingen inom fotogrammetri, alltså en teknik att få fram 3D-modeller baserat på att man tar många bilder runt omkring ett objekt. Och i bilden så ser vi exempel på en enkel dokumentation av en utgrävd stensättning där man ser kantkedjan, man ser de olika fynden här i. Här ser vi en fyndspridningskarta över keramikfynden på Ajvidebo-platsen där Helena och jag har grävt tillsammans. Och den här fyndspridningskartan bygger på tiotusentals fyndposter som finns i databasen. Men med rätt kunskap i ett GIS så är det på ett par minuter att framställa en sån här spridningskarta. Och här ser vi exempel på en stillbild ur en sån här 3D-dokumentation som den här går att snurra på i datorn och man kan plocka ut bilder alltså och mäta i den här modellen och plocka ut bilder i vilken vinkel man vill. Det andra stora användningsområdet och det som jag kommer att, när jag visar mina egna analyser, prata om här är landskapsanalyser. Första steget i en arkeologisk process är att sammanställa all relevant information om ett område för att skapa sig en bild av hur människan nyttjat och format det här landskapet. Man försöker få med så mycket tillgänglig information som möjligt. Och mängden och vad som är relevant styrs ju naturligtvis mycket av vilket område och vilken projektet och de analyserna man har tänkt göra. I Sverige så har vi ju då faktiskt en unik tillgång med vårt omfattande fornminnesregister, FMIS, som sedan ungefär 10 år finns tillgängligt då som GIS-lager. För oss yrkesverksamma så finns det tillgängligt som nedladdningsbara GIS-skikt eller GIS-lager som vi då kan använda i våra egna GIS-applikationer. Och för den breda allmänheten så finns ju den här webbtjänsten Fornsök. I det här FMIS så finns ungefär 1,7 miljoner fornlämningar på ungefär 700 000 platser. Och i den här bilden så ser vi lite grann data som man kan använda. Då. Man kan ju använda naturligtvis mycket mer, men det här är sånt som man återkommande nästan använder. Då. Och den här kartan har jag gjort i GIS då, bara för att illustrera lite grann. Så här har vi då moderna vägar, moderna hus, moderna åkrar. Och så har jag då överlagrat och rektifierat en historisk karta och lagt in markanvändningen från 1600-talet och var gårdarna låg där. Och sen så ligger också de här FMIS-objekten här, alltså olika fornlämningar som är som lila i det där då. Och på det här sättet kan man ju då liksom analysera och titta på tidsdjupen på ett enkelt sätt. Då kommer jag in lite grann på mina egna analyser här då. Och det är framförallt det jag har gjort i min avhandling här, som är en diakron studie av kulturlandskapet och bosättningsmönstrets utveckling på Gotland under perioden 200-1700 efter Kristus. Där GIS är som metod är central. Jag ville göra en närmast heltäckande studie av hela det gotländska kulturlandskapet och hade två huvudsakliga frågeställningar som jag inte hade kunnat besvara på utan datorstödda analyser och mycket digital information tillgängliga. Till exempel FMIS, historiska kartor, jordartsdata etc. Mycket av det data som behövdes fanns redan digitalt som jag kunde använda.
Men det krävdes trots det ganska omfattande handpåläggning och ytterligare digitaliseringar. En av de frågorna som jag vill ha svar på var hur bebyggelsens lokalisering och det mer intensivt utnyttjade delarna av landskapet förändrats under min undersökningsperiod, som jag återkommer till lite senare. Den frågan som jag först kommer att redogöra för gäller hur bebyggelsens struktur har sett ut och huruvida byar har funnits på Gotland eller ej. Sedan flera årtionden har den förhärskande bilden varit att byar aldrig har funnits på Gotland, utan det har varit ett ensamgårdssystem. Detta stämmer dock ganska illa med hur gårdarna i de historiska kartorna och vissa fornlämningstyper grupperar sig i landskapet. Även skriftliga källor från historisk tid omtalar byar och byalag. Mina analyser av det historiska materialet bekräftar detta, och mer än hälften av Gotlands gårdar kan sägas ha legat i byar under tidig modern tid. Jag kommer dock bara här att beröra järnåldersbebyggelsen och inte prata någonting om mina historiska analyser. Det medger inte tiden tyvärr. Men fornlämningssituationen på Gotland är ju, som säkert många här redan vet, unik. Gotland har faktiskt mer än dubbelt så många fornlämningar per ytenhet än något annat län i Sverige enligt mina beräkningar. Av dessa utgör lämningarna av hus, så kallade kämpgravar, från mellersta järnåldern, alltså ungefär 200-600 efter Kristus. Ett unikt material, vilket gör ön synnerligen lämplig för studier av bebyggelse och landskap. Denna typ av lämningar finns också på Öland och Jären i Norge. Cirka 1800 av dessa ligger fullt synliga i det dagens gotländska landskap som vi kan se här. Då husens låga och breda väggar kallmurades med massiva stenar. Och det är alltså stora mängder sten i varje hus. Och vi känner utöver de här 1800 läget för ett par hundra till från andra källor. Och när man plottar ut de här i ett GIS-system då, och studerar dess utbredning, så tenderar de också att gruppera sig på ett sådant sätt att man kan anta att byar funnits även under den här perioden. I anslutning till tjänstgraparna finns också omfattande hängnadssystem som också byggdes i sten, som troligtvis, eller till huvudsak, är ifrån samma tid. Och en gemensam nämnare för Gotland, Öland och Jären är det stora antalet fynd med anknytning till romarriket som finns i de här områdena. Och det är de som jag menar är den ideologiska grunden till att man byggde i sten. Folket från områdena hade känt väl till förhållandena i romarriket efter egna resor dit. Kanske att de tjänstgjort i den romerska armén. Första forskningsfrågan som jag ska prata lite grann om är: hur grupperar sig kämpgravarna i landskapet? Kan byar ha existerat på Gotland under mellersta järnåldern? Om så, hur såg dessa byar ut? Här är då ett bild från FMIS här. Den metodiken, och jag kan säga att det finns 2000 sådana här husgrunder ungefär registrerade i FMIS. Den metodiken jag hade bestämt mig för att använda för att kunna identifiera och strukturera upp kämpgravarna i gårdar och byar bygger på en kombination av avståndsberäkningar och visuellt tolkande av husgrunderna och dess läge och orientering i förhållande till varandra. De flesta av husgrunderna är dock bara utritade som en punkt i kartan som vi kan se här. Det är bara några få som är utritade som de faktiskt ligger. Men i FMIS finns ett stort textfält där det står de här uppgifterna med mått, orientering och såna här saker. Och då fick jag manuellt exerpera ut det här till nya databastabeller där jag då kunde lagra de här uppgifterna, alla de attributdatorna som jag var intresserad av. Och med då att utveckla en liten algoritm i de här GIS-programmen så kunde jag få GIS-programmet att automatiskt rita ut alla husgrunderna som de också låg i naturen. Så att jag skulle då kunna göra mina visuella tolkningar av det här också. Ett grundantagande i analysen är att hus som ligger nära varandra har samhörighet. Och det är ett ganska vanligt antagande inom geografin, så kallad autokorrelation.
Frågan är bara hur nära flera hus ska ligga varandra för att man ska säga att de utgör en enhet. Efter lite laborerande så kom jag fram till att hus vars centrumpunkt ligger längre än 80 meter ifrån varandra. Alltså husens ytterväggar kan ligga betydligt närmare varandra. Näppligen kan sägas utgöra en gård. För att skapa grupper av hus som ligger inom detta avstånd från varandra så kunde jag nyttja grundläggande GIS-funktioner, så kallade bufferzoner. Att jag skapade helt enkelt zoner med halva det här avståndet runt varje sån här husgrund. Och sen så grupperade de ihop sig. De som låg nära varandra så att de här ringarna berördes skapades då en grupp. Och på det sättet fick jag upp ungefär 1200 sådana här gårdsgrupper. Och drygt 30% av alla kämpgravar låg på längre avstånd från varandra och tolkades därmed som gårdar med bara ett hus. Vilket rimmar väl med resultaten från arkeologiska utgrävningar som visar att under äldre järnåldern var husen ofta funktionsindelade. Så att samma långhus rymdes bostadsdel, fähusdel och förråd. Husen med kortare avstånd sinsemellan kan eventuellt vara en och samma gård eller tillhöra flera tätt liggande gårdar, alltså en tätare by. För att kunna identifiera gårdarna i gårdsgrupperna är det avgörande hur enskilda hus förhåller sig till varandra i avstånd på avstånd, orientering och läge i gruppen. Det krävdes alltså en visuell analys för att identifiera de enskilda gårdarna i varje grupp. Och här kom också de här förekomsterna och de här hängnadssystemen väl till pass. Så här kan vi se då ett exempel. Det här skulle man ju då, de ligger ju väldigt nära varandra de här, och det skulle man ju kunna tolka som en gård då. Men eftersom vi har ett hängnadssystem och vad jag tolkar som en fägata som går in här, så har jag tolkat det här att det här är funktionsindelade hus som har sin fähusdel åt det här hållet. Och vi ser också att varje gård tycks nästan ha sin egen inägomark runt det här. Så det här har jag tolkat som tre gårdar i en tät by. För de är ganska stora de här också. Här har vi ett annat exempel på en tät by. Här har vi fyra stycken hus som ligger nära varandra. De är skilda av en vass där. Och det är ganska vanligt, det näst vanligaste är nämligen att de är två gårdar. Och då ligger de oftast lite grann så här. Ett hus är större än det andra och de ligger lite i vinkel mot varandra. Det är också en vanlig grej. Sen har vi exempel på vad jag har tolkat då som lite mer utspridd by. Här ser vi då vastsystemet skapar ett inhägoområde här. Och här har vi två eller tre stycken gårdar som ingår i den här byn. Här har vi Visne Ängar i Alskog som är en liten större by. Där jag också har tolkat det då att det här är ett inägoområde och sen ligger byarna runt det. Och det här stämmer ganska bra med de senaste exploateringsutgrävningarnas resultat bland annat från Uppland och sådär. Det man tolkar som byar, men det är inte några sådana här danska täta byar där de ligger granne med varandra, utan att det är lite mer utspridd bebyggelse. Resultatet av analysen är ju då att över 60% av gårdarna ligger i byar med minst två gårdar. 40% ligger i byar med tre eller flera gårdar. Men eftersom det ofta ser ut så här, alltså stora åkrar i det som då var den tidens kulturlandskap, så kan man ju ana att mycket har försvunnit i de här delarna. Så att det är naturligtvis en viss grad av osäkerhet i de här. Men mina resultat pekar ändå på att det byar är mer vanligt än ensamgårdar, och jag skulle nog också tro att de här siffrorna är i underkant. Den andra frågan som jag ska presentera här gäller ju bosättningsområdets utbredning och förändring i landskapsutnyttjande mellan de här två perioderna, alltså då det mellersta järnåldern och det tidiga 1700-talet. Jag kommer inte att ta upp perioderna emellan någonting. Den senare tidens landskap är ju känd från historiska kartor. Men jag måste ju på något sätt försöka få mig en uppfattning om de områdena som var bebyggda och mer intensivt utnyttjade under mellersta järnåldern. Då stora områden på Gotland idag är uppodlade med moderna metoder, där eventuella husgrunder som en gång har funnits är bortodlade, så behövde jag på något sätt kunna skatta områden som kan tänkas ha varit bebyggda under den här perioden. Och genom att mäta olika landskapsvariabler på de platserna där det finns bevarade kämpgravar inom ett vad jag kallar ett undersökningsområde,
som var den här delen av Gotland. Där det finns många bevarade kämpgravar och man kan tolka att kulturlandskapet inte är så häftigt omändrat som i andra delar av ön. Och mäta landskapsvariablerna på dem med ett slumpmässigt urval av icke-platser, alltså platser där inte har funnits några kämpgravar. Så skulle jag se om det fanns något samband. Äldre forskning har sedan länge iakttagit att dessa husrester tenderar att ligga på vad under 1700-talet var inägomark. Man har också iakttagit att de oftast ligger i de lägre delarna av landskapet, nära gamla våtmarker. Men då på Gotland det bara finns kvar 5-10% av de våtmarkerna som en gång har funnits. Så, men jag kunde då ifrån äldre topografiska geologiska kartor och även viss data från SGU, Sveriges geologiska undersökning, rekonstruera det gamla våtmarkslandskapet. Och det är det som vi ser som är blott i den här. Det är då gamla våtmarker. Och en annan gammal iakttagelse som de gjorde redan för 100 år sedan det är att de mellersta järnålderns jordbrukare föredrog moränjordar framför sandjordar. Och de här antagandena kunde jag då bekräfta med en statistisk metod som kallas för logistisk regressionsanalys. Och med en regressionsformel där jag tog de här olika lagrena så kunde jag då med sån här rasterteknik att köra in en formel och producera en prediktionsyta som skulle visa platser hur sannolikt det var att de var lika en sån plats där det fanns kämpgravar. Och resultatet av det ser vi här och det är det gråa som är då de ytorna. Och som ni ser här så kan jag inte på något sätt tala om var järnåldersgården exakt låg. Jag får bara ut stora områden att inom de här områdena är det så att säga hyfsat sannolikt att de hade tyckt det var bra att bo skulle man kunna säga. Mer precision än det kan jag inte få här och jag har nog svårt att se att jag kan ha någon form av variabler som skulle kunna ge mer exakta lägen. Men det här var å andra sidan det jag ville ha. Jag vill inte ha mer än det. Så att här ser vi då resultatet av analysen. Och när, sen när jag kontrollerade det här då, så att 75% av de kända kämpgravarna som finns, de hamnade inom de här grå ytorna. Och det får man nog anse att det är de bästa bosättningsområdena. Och de husgrunder som faller utanför det här, när jag körde statistik på dem så visade det sig att de var generellt sett mindre. De var nästan 2 meter kortare i snitt än de som faller innanför. Så att det får man nog se att det är de perifera områdena som ligger utanför. Och utifrån den här kartbilden så kunde jag också beräkna hur många kämpgravar, gjorde jag också en beräkning av hur många kämpgravar som hade funnits per ytenhet i olika delar av landskapet. Som då sen utgjorde grunden för en beräkning av hur många kämpgravar som en gång har funnits. Vilket jag beräknade till ungefär 4 000 fördelat på 2 000 gårdar. Varav övervägande delen nog var i bruk samtidigt. Lite mer än hälften av alla kämpgravar antas alltså ha försvunnit. Och i den högra kartbilden så har jag lekt lite grann. Det är en så kallad simulerad karta över järnålderns bebyggelse. Så har jag med en slumpfunktion placerat ut det beräknade antalet borttagna järnåldersgårdar. Det är de röda plupparna och de svarta är de som finns bevarade. Inom det idag, jag har slumpat ut de inom det här modellområdet, de delarna av modellområdet som idag är exploaterade eller fullt uppodlade, alltså är åker. Och jag tror att den här kartbilden ändå ger en ganska bra bild på den här skalan av hur järnålderns bosättningar fördelade sig över ön när de en gång fanns. Men i samband med det här så vill jag också poängtera att trots att jag använder då massa matematik, statistik och såna här saker och får fram till synes exakta tal i mina beräkningar, det ser ni läsande min avhandling, så tror jag att det är 3948 gårdar jag tror att det har funnits och såna här saker då. Så att även om jag får såna här siffror, det är beroende på att jag kör matematik så måste jag ju köra det, så är det ju inte så man får tolka resultaten som ni nog förstår.
Utan jag har ju fått göra olika antagningar och höftningar. Och mina samband jag får fram är ju inte 100%. Men det är ju som sagt vad arkeologins natur. Jag brukar säga att vi kan inte bevisa mycket, men väl göra mer eller mindre rimliga tolkningar och antaganden. Och det gäller ju naturligtvis mina resultat också. Men jag tror att de siffrorna och områdena som jag har fått fram med de här kartbilderna ligger i rätt härad och ger nog en ganska bra övergripande bild av järnålderns bosättning på Gotland. Men kan inte användas för detaljstudier, utan det är på de här skalorna man bör titta på dem. Jag tror att vi hoppar över den där. Jag tror att den var lite onödig. Så den sista analysen som jag vill presentera är en jämförelse i landskapsutnyttjandet mellan mellersta järnåldern och det tidiga 1700-talet. I den högra kartbilden, den här, så ser vi de två tidshorisonterna överlagrade. Och där kan vi se då, det blå som vi ser väldigt litet av, det är järnålderns bebyggelselägen. Och här ser vi mycket såna här perifera bebyggelselägen som inte har varit bebyggda senare. Eller vi vet inte när de överges, men de finns inte i historisk tid. Sen har vi det röda som är 1700-talets inägomark. Och sen har vi det gula som är det gemensamma. Alltså enligt mina beräkningar så är det gula där vi har en lång kontinuitet i landskapet. Och som ni ser så ligger det röda här många gånger ute vid kusten. Och det är just det. Järnåldersbosättarna hade ingen lust att bo vid kusten. Vi hittar väldigt få kämpgravar vid kusten på några få ställen. Och sen framför allt det som mycket av de här röda områdena har gemensamt är att det är områden med sandjordar. Och den här järnålderskartan bygger ju på mina matematiska beräkningar. Men resultatet stämmer väl med fornlämningsbilden också. Om vi tittar på Näs till exempel här, Hamra, När, Bunge, där finns det också väldigt få järnålderslämningar. I Näs tror jag inte det finns nästan någonting annat än här långt upp där vi har små röda klickar. Så jag tror att den stämmer ganska bra. Och tittar man lite mer på ett område, jag har många sådana här exempel i min avhandling, så kan man se på Fårö där man hela bebyggelsen har flyttat sig emellan de här två. Här har vi Västra Fårö. Det är här de flesta järnåldersgårdarna ligger. Här finns gravfälten, här finns sådana saker. Här finns också Dämba träsk som är en ganska stor sjö här. Och järnåldern är då den svarta små prickarna här och de röda är gravfälten. Trianglarna här är 1700-talsgårdarna. Och tittar vi på 1700-talet, ja då ligger bebyggelsens tyngdpunkt här uppe. Och det är här också sandjordarna finns. 100% av åkermarken på 1700-talet ligger på sandjordar på den tiden. Så du har en väldigt tung förflyttning av bebyggelsen. Och som avslutning så vill jag säga där att min forskning och de analyser jag har utfört på stora datamängder har lett till en mer detaljerad och nyanserad bild av bebyggelseutvecklingen och kulturlandskapets utveckling på Gotland. Och jag vill påstå att mina analyser ger en bild av det typiska, men också på variationerna och på det atypiska på ett sätt som hade varit svårt att utföra utan modern informationsteknologi. GIS och andra typer av datorstödda analyser ger oss möjlighet att överskåda och få grepp över stora material. När vi jobbar med större material kan vi med oftast ganska enkla statistiska och rumsliga analyser se ett materials inneboende egenskaper och samband, vilket ger oss en mer solid grund till bättre tolkningar och en ökad förståelse av de fenomen och företeelser vi studerar. Statistiken kan aldrig ge oss svaren, men kan ge oss en bra kunskap om materialet, vilket ger oss en bra utgångspunkt för ett hermeneutiskt resonemang och mer underbyggda tolkningar. Tack för mig. Tusen tack, Gustav.
Oh, det är kanske bekant påse. Jag har en känsla av att det kommer att vara många frågor. Innan vi sätter igång frågebatteriet så vill jag bara säga för er som tänker rusa iväg med ambitionen att jag ska vara först i lunchkön. Ni som sitter här, ni får lunch precis här bakom, så sitt lugnt. Ja, är det några frågor? Måste ju nästan vara. Torsten är ju här, han har ju alltid frågor. Här framme. Vi ska ha mikrofon, Annelita. Ja. Ja, hej, tack. Det var jätteintressant. Flera av de gravar du pratar om inkluderar ju stenar. Och, flera av de gravar du pratar om inkluderar ju stenar och är bra synliga via GIS. Finns det en risk att ni missar konstruktioner som inte har så solida material? När skulle vi missa dem, menar du? Ja, i gravar som inte har stora stenar omkring sig till exempel. Ja, alltså det här var ju kämpagravar jag pratade. Det är hus det. Okej, förlåt. Men det spelar ingen roll. Ja, visst, självklart. Jag menar, det värsta exemplet jag läste, det var någon grej i E4 utgrävningen där man hade ett gravfält som EFMIS var 7 gravar. När man hade grävt färdigt där så var det över 300. Mm. Så att man missar rätt mycket, ja. Man missar, vi ser ju bara det som vi har, så att säga. Det som vi inte ser, det missar vi. Okej, finns det möjlighet att korrigera detta via GIS? Ja, alltså det finns ju en sån här prediktionsmodellering, det jag gjorde då. Har man då bättre variabler? Det finns en dansk avhandling om det här, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, då, som har gjort det här. Och han har just testat de här grejerna med såna här olika statistiska metoder, försöka göra beräkningar. Och visst, i vissa fall så kan du lyckas väldigt bra, i vissa fall så lyckas du inte så bra. Så att det där varierar lite grann. Då. Men jag brukar säga det att mänskliga naturen, den går inte att beräkna matematiskt, utan det är bara att titta på nationalekonomin, hur ofta har de rätt. men det finns lyckade exempel. Jag tror i Norge så har man gjort någon grej på att man ska försöka predicera var högar kan finnas, och de träffade då 80% eller 90% på det där då. Men så att det varierar, men det beror mycket på vilken variabel och vilket fenomen man studerar, om man kan lyckas med det eller ej. Mm. Gustav, kan inte du reda ut det där lite kort bara med kämpagravar, för det kan ju vara lite man. Precis. Kämpgravarna är ju då egentligen ett sydskandinaviskt långhus. Fast på Gotland, Öland och Gären då, så konstruerades väggarna av massiva sten. De är ungefär 1 meter breda, eller kanske 1,5 meter breda. Och ja, de brukar bli oftast inte vara högre än 1 meter, mellan 1,5 meter och 1 meter höga. Och sen har man då haft en takkonstruktion över det här då. Men varför heter det kämpagravar? Har man trott att det var jättar som grej? Ja, eller de finns ju med, ett 20-tal socknar finns med i rannsakningen då, där man skriver de här grejerna. Och folklåret var då att dels så är det här om man trodde det var jättar, men också att det var kämpar, alltså hjältars gravar och såna här saker då. Okay. Så att, men det är väl inte, och ibland så kallas de för parallelogramgravar, och det är snyggt. Ja, det är snyggt. Ja. Parallelogramgravar. Ja. Här finns en fråga. Ja, hej. Jag är Nainele från Riksantikvarieämbetet. Har det här undersökningen gett dig några så här personliga favoriter att här borde vi titta närmare på nu? Ja, för en sak som vi alla säger ju, att vi har kontakter med romarriket, och det är ju mycket diskuterat då. Hur var dessa kontakter? Var det handel eller vad var det? Och framförallt var drog de iväg? Någonstans, så eftersom den ö, så någonstans måste de ju haft hamnar. Och det där har vi inte hittat någonting. För nästan de flesta kämpgravarna håller sig borta från kusten. Det är väldigt få man hittar som ligger närmare än 1 kilometer från kusten. Men på några ställen så har vi såna här kämpgravar. Och det är som jag blev intervjuad av Radio Gotland för ett tag sedan. Det var förra sommaren tror jag. Så frågar de då liksom, vad är ditt favoritgrej? Har du hittat någon guldskatt eller något sånt där? Var ju då de skulle. Och då sa att nej, men tänk om vi hittade på någon av de här ställena någonting som kunde indikera en hamn. Och så hittade vi en liten träbit som när vi kör en vedartsanalys visar sig den har växt i Medelhavet. Det vore häftigt. Mm. Var det fler frågor? Mm. Jag har en fråga. Hur, när du studerar
de här, om det, huruvida det är en gårdstruktur eller om det är ensamgårdar. Mm. När det är flera hus på samma ställe, hur kan man veta att det är samma, att de har funnits samtidigt då? Har du gjort några... Nej, du pekar på någonting som är väldigt diskuterat. Det är ungefär nästan 100 såna här som är utgrävda. Men de absolut flesta är ju utgrävda innan kriget. Och många är utgrävda på 1800-talet. Så de dateringarna vi har är artefaktsdateringar. Men vi har några C14-dateringar också, men inte så många. Men när man ser på, dels så finns det ju spår om ombyggnader i en del av dem och hur de är konstruerade. Liksom, att jag tror att de hade ganska lång brukningstid. Så att jag tror att du har en tillväxt i dem och sen har du en nedgång. Då, och att under den här piken någonstans så tror jag att de flesta av de här var bebodda. Jag tror inte, om jag skriver att mellan 10-20% kanske inte var det. Men det där vet vi väldigt lite om. Jo, för att i andra delar av landet så är det ju så att man har en bebyggelsekontinuitet på ett impediment, till exempel här i Mälardalen. Mm. Och där har man ju förflyttat sig på impedimentet med, i olika generationer. Man har haft samma läge. Mm. Det är precis samma sak på... jag tror att Kerstin Kassel i sin avhandling, hon skriver om romersk järnålder och hon har kollat igenom många av de här just utifrån det. Och hon säger att 40% av de här kämpgravarna har också spår av äldre saker tillbaks. Men oftast de spåren vi hittar då är att man ser att det troligtvis inte har varit samma hus. Att du kan ett hus som ligger snedden under, härden ligger inte centralt så att man, liksom, så att man tolkar dem att själva de här husen har bara den här brukningsperioden. Men ett problem är också att det är egentligen inga som har grävt i mellanhusen. Man har bara grävt ut själva husen. Och vi håller på med ett projekt nu på Uppsala universitet. Vi har våra seminariegrävningar på en sån här. Och då gräver vi mellanhusen. Och man har lite ny data. Det är ju, Visby växer rätt mycket och nu börjar man göra lite sån här avbarningsarkeologi på Gotland, vilket inte har varit speciellt vanligt. Och då har man hittat rätt mycket också. Men det är väldigt få av de grejerna som går att datera. Så att, men visst, det är en bebyggelsekontinuitet inom samma område. Men vi vet inte speciellt mycket om det där. Och mina kollegor nu som gräver, jag är inte som inblandad i den här buttlegrävningen då. Och jag har märkt att deras mål är att bevisa att jag har fel. Gustav, du är kvar under eftermiddagen, va? Ja, visst är det. Ja, men bra. Då vet ni att ni kan haffa Gustav och fortsätta fråga. Tusen tack igen, Gustav. Tack så. Jättespännande.